Studio Kalmar FF presenteras av Unisport, Ålems Sparbank. Varmt välkomna till Studio Kalmar FF här från Guldfågeln Arena. Säsongen är slut, men vi matar på. Det som vi brukar göra. Ja, det känns som det. Ja, vi kör. I dagens avsnitt ska vi få träffa Johan Karlsson, men vi känner väl ändå att vi behöver summera söndagens tillställning. Vad är dina intryck? 4-0. Räcker. Nej. Ja. Nej, resultatet i sig kanske inte var så mycket att prata om, för det var ju, jag vet inte, kattens lek med råttan får man säga. Lite så. Sundsvall var väl ungefär vad tabellen säger, ungefär så dåliga. Och Kalmar var väldigt bra också, det ska vi inte sticka under stol med. Det blev mer kanske efter slutsignal, liksom man liksom fick en känsla av vad det här var för någonting och vad det betyder för, ja, inte bara föreningen tror jag, utan för rätt mycket för Kalmar också. Att nu är man tillbaka på en nivå där man faktiskt har befunnit sig förut. Och jag tror inte att det här är något tomtebloss som vi har sett vissa tillfällen, 2013 bland annat. Då vi var fyra, 2009, fyra och sen sexa, 2016. Men sen följdes det av säsongen liksom, som gick åt ett annat håll. Nu har vi haft två säsonger där det har börjat på en ganska bra nivå. Överraskande bra, och sen har man tagit ytterligare ett steg. Så att, det var mycket som föll på plats det här året och efter slutsäsongen. Man kände också att det var inte en lättnad, tror jag. Det var mer en sån här otroligt kollektiv glädje som utspelade sig nere på gräset. Och du var ju där och sprang, så du hade väl en närkänsla av det. Ja, det var ju en extremt händelserik sista period, i och med att vi fick information då om att AIK låg under mot Elfsborg på Friends Arena, och sen fick ju Gudetti i Göteborg. Det hände ju väldigt mycket där. Ja. Men sen blev det något matchavbrott, det tog ganska lång tid, så vi fick ju hålla hela den här tillställningen, någon slags limbo där. Fansen firade tillsammans med spelarna, och sen när det blev klart då, så insåg man ju då att Kalmar FF sluta fyra, och det fick vi ju liksom uppleva bara de sista minuterna här. Ja. Vi fick hålla en improviserad prisutdelning. Improviserad? Ja, väldigt improviserad. Jag hade skrynklat ner en lapp som jag fått från förbundet, och där stod det att AIK skulle komma fyra. Så aha, man hade liksom utgått från det. Sen lägger jag ingen värdering med det, men vi fick ändra om lite där i manus. Men det var ju en fantastisk avslutning. Vad innebär det för medaljerna då? Fanns det ett gäng upp i Stockholm också då? Det måste det ju funnits. Ja. Och det var ju, det fick vi veta, att de här medaljerna som var här i Kalmar, det var ju replikor då, så att säga, som skickades tillbaka. När kommer de riktiga, vet man? Ja, de är på ingång. De kanske är Marcus uppe och hämtar nu. Ja. För Marcus är inte här, för att han är ju uppe på, det är ju gala. Gala ikväll, ja. Och där är ju även Henrik Rydström. Och Ricardo. Och Ricardo. Just det, nominerade båda två. Vad tror du om utfallet i den? Rydström lär ju inte få ordet senare en gång till, det tror jag inte. Där är det väl Per Mattias Högmo ganska given, tycker jag, med tanke på vad han har gjort med Häcken och sist när han kom in där i fjol och tog över Andreas Elm, och sen vinner man SM-guld året efter, svårslaget. Däremot Ricardo Friedrich har en ganska stor väldigt stor chans att ta hem den titeln, tror jag. Werner Hahn och Jakob Idell Zetterström är ju naturligtvis starka utmanare, två väldigt bra målvakter, och Videll också har väldigt många nollor och i ett lag som har släppt in minst mål. Men jag tror att det är kanske en större bedrift att ha den här defensiven som Kalmar har haft och ha 14 nollor och bara 27 insläppta än vad Djurgården då, som är ett väldigt starkt defensivt lag, det har varit i många år. Så att känslan är att Ricardo Friedrich tar den titeln, det är det faktiskt. Och innan vi släpper in Johan Karlsson, jag tycker ändå vi ska reflektera över Svenska Cupen ändå, som vi försöker få liv i, fast det går inte riktigt. Men det kanske är dags nu att verkligen se fram mot Svenska Cupen på ett sätt som vi aldrig har gjort innan. Vilket utgångsläge kan man förfara? Ja, nu har man egentligen två chanser då, kan man ju säga. Det var väl någon som skrev på Twitter, så nu kan man ju hålla på fyra lag i Svenska Cupen. Det är rätt fint, tycker jag. Ja. Nej, men det är stora chanser att vinna cupen, absolut. Gruppspelet brukar ju vara rätt så snällt mot de topplagen i allsvenskan. Man får en ganska bra lottning. Men så ska man in då i ett kvartsfinal. Och där sprang vi på Djurgården förra året då. Och det var ju tufft, naturligtvis. Så att det gäller att ha lite tur i den lottningen också, om man tar sig förbi gruppspelet, som vi får hoppas att man gör. Och sen finns det ju ändå en möjlighet då, om Häcken, Djurgården eller Hammarby vinner cupen. Då har man ju den platsen, Europaplatsen då.
Och i ett Kalmar FF som i stort sett kommer få behålla samma trupp som man har nu ju. Det är... Ja, det är väl rimligt att tro det. Det kan ju inte bli sån omsättning som förra året och 6 startspelare försvann. Det har jag svårt att tänka mig. Nanase då försvinner naturligtvis. Kanske temporärt, vi får se. Förhoppningsvis. Och ja, en och annan spelare kanske då i randen försvinner. Men sen vet jag inte om det finns något intresse. Det lär väl visa sig nu då. Kalle Gustafsson skulle rimligtvis kunna ha någonting. Ricardo Friedrich med den här säsongen bakom sig skulle kunna vara intressant för andra ligor där pengarna är betydligt större. Men då är han kopplad till en rätt bra prislapp, hoppas jag. Kanske finns någon till också, men jag tror inte att det blir som förra året. Absolut inte. En spännande tid blir det. Vi är strax tillbaka med Johan Karlsson in i studion. Succéförvärvet från Sirius. Verkligen. Studio Kalmar FF presenteras av Unisport, Ålems Sparbank. Vi är tillbaka i studion och vi säger välkommen till Johan Karlsson. Tack så jättemycket. Och vi säger grattis till den fjärde plats i Allsvenskan. Tack. Om någon sa det till dig i början på den här säsongen när du spelade i Sirius, vad har du sagt då? Att först och främst att jag skulle spela i Kalmar FF hade ju varit en jäkla ära. Och så, och att komma fjärde plats på det hade ju varit något alldeles extra. Så det hade varit lite svårt att ta in då, tror jag. Anar man att du är rätt nöjd? Nöjd skulle jag nog inte säga. Alltså, nöjd är det sättet att jag gläds över det jag har gjort. Men om jag säger att jag är nöjd, då är det som att man inte kan göra ännu bättre. Det tror jag att vi kan. Men absolut, nu i stunden så är det klart att man är nöjd över det vi har åstadkommit som grupp. Absolut. Din halva säsong här i Kalmar FF, beskriv den. Oj. Otroligt egentligen att få komma hit och med allt vad det innebär. Att spela för Kalmar och representera den här klubben och få spela med lagkamraterna och liksom göra den resan vi har gjort tillsammans. Det betyder jättemycket och jag har uppskattat varje dag på jobbet. Det har ju gått bra. Du måste vara nöjd. Spelmässigt. Ja, spelmässigt tycker jag att det går bra. Sen finns det ju saker som jag kan göra bättre, men jag är nöjd med över det jag har gjort hittills och det laget har gjort, absolut. Har det varit en enkel sak att ta sig in i det här, i den här föreningen och i det här laget? Jo, absolut, det tycker jag. Jag har ju haft Henke förut och det hjälpte ju absolut. Sen är det klart att vi har ju en tydlig spelidé och mycket teori och möten genom gången. Så när det är tydligt på det sättet så är det inte så svårt att prestera. Så det har gått relativt enkelt. Du var ju snabbare ryckan när du kom hit. Det var ju lite struligt här med övergången ett tag eftersom Sirius inte ville släppa det initialt. Utan det var ju dagen innan fönstret stängde, va? Som allt blev klart. Mm. Och du fick kasta dig en bil och köra ner och sen var träning dagen efter, sen var det bara tjuff. Ja. Sen var det inhopp i första matchen, sen har du startat varje match. Du har spelat lite wingback, båda ytterbackarna, va? Kan man säga att du är ytterback nu med tanke på hur det har sett ut? Jo, men det skulle jag väl ändå säga just nu som det är, i alla fall. Det är ju där jag har spelat mestadels, så det kan man absolut säga. Mm. Det tycker jag. Är det en roll du trivs med? Jag trivs jättebra med den rollen, absolut. Jag får väl ändå säga att jag är ganska löpstark och det hjälper väl att jag får springa mycket där på kanten och hjälpa de andra. Så jag trivs i den rollen. Det. Dessutom får du göra ditt första allsvenska mål. I Kalmar? Ja, i Kalmar. Ja. Nej, men absolut. Helt magiskt. Vi hade stort bortafölje där i Värnamo. Det var helt otroligt med fyrverkerier och allt sånt efteråt. Det var kul. Och så var Bjerkeby omklädningsrummet, så det var ganska grymt. Kan du berätta mer om det? Ja, Henke sa väl att vi kanske inte är bäst i Allsvenskan och Isak tyckte att vi var det, så då körde vi på det. Men du, om man tittar på din situation i Sirius innan du kom hit. Och sen har vi några andra exempel som jag har tittat på. Det är Nahom Netabay och det är Adam Hellborg då, som alla tre har haft Henrik Rydsson som tränare. Och fått förtroende av honom. Men sen har det bytt tränare, så har ni liksom hamnat lite grann, inte på samma nivå känslan utifrån i varje fall. Och du har haft den samma känslan också. Du fick ju inte lika mycket speltid. Nej, precis, av Bäckström, precis. Som av Rydström. Men det vill jag ändå vara tydlig och påpeka med att jag gör inget annorlunda sen jag kom hit jämfört med vad jag gjorde i Sirius. Det var bara att tränaren vi ville ha där valde att spela några andra spelare. Och så är det i fotboll. Man,
man kan ha dem man tycker är bättre eller som man uppfattar att vara bättre och då vill spela den istället. Och så var det under majoriteten av tiden då Henke inte var där. Och det är någonting man får acceptera. Men jag tränade på och körde på och liksom tänkte att den dagen då det kommer en möjlighet eller något sånt, då ska jag se till att då vill jag ta vara på det. Men när du valde Kalmar då, eller det blev Kalmar så att säga, var det speltiden en viktig ingrediens i detta? Ja, gud ja. Alltså det är egentligen det enda mitt beslut grundades på, att att jag såg min chans till speltid större här, och får man spela så är det lättare att utvecklas och med allt vad det innebär att bli bättre och liksom göra det så bra som möjligt här och sen se vad som händer. Men speltid var absolut en stor faktor i mitt beslut. Du sa till mig när jag intervjuade dig när du var på väg ner att då var det även den attraktiva fotbollen och huvudmannen bakom den. Det spelade också in. Ja, gud det. Alltså, ni vill bara kolla på hur vi har spelat i delar av säsongen. Eller delar, stora delar av säsongen. Ja. Inte bara specifika anfallsmönster eller något sånt, utan liksom att vi har inte problem mot stora lagen ibland. Att vi liksom, det spelar ingen roll vilka vi möter. Vi får till vårt spel majoriteten av gångerna. Och det är någonting jag tycker är jävligt coolt att vi gör vår grej. Och det är jag stolt över att få vara del av. Och sen det är klart att Henke var en väldigt stor del i att jag valde att komma hit. Hur tror du att motståndarna upplever att möta Kalmar FF idag? Ja, men det vet jag väl själv. Den gången jag spelade här förra året, så ja, jag har nog inte varit så trött efter en fotbollsmatch någonsin. Alltså det är extremt jobbigt att vi flyttar boll på ett bra sätt, så att försöka pressa oss, det kan vara förjävligt ibland liksom, och då blir man trött, så det är väldigt jobbigt, och vinner man boll då är vi där direkt och vinner tillbaka den oftast, så nej, men väldigt jobbigt. Men vad betyder det för en själv då när man spelar på det här sättet och man har mycket bollinnehav och man märker hur de andra får springa och hur frustrerade de blir? Mycket frustrationsvarningar får ni ju på köpet på detta. Hur är den känslan att ha och spela i ett sånt lag? Ja, men bra, jättebra. Det är ju roligare att ha bollen än att inte ha bollen liksom. Det är svårt att göra mål om inte ha bollen, så nej, men det är klart det är kul att vara i ett spel för andra lag. Det tror jag att alla i grund och botten vill. Jag tänker också, nu har du varit här en halv säsong bara. Och sen är 2023 då får du komma in och vara med från början på riktigt så att säga. Vad ser du framför dig själv som du själv vill utveckla som fotbollsspelare? Ja, jag önskar jag hade ett mer specifikt detaljerat svar här och nu. Jag kommer ju sätta mig ner och kolla på matcherna som jag har spelat och se vad jag kan göra bättre. Men det är klart att jag har några tankar och idéer på vad det är jag kan göra bättre. Något jag har känt lite är väl att jag vill utveckla min poängproduktion. Jag har ofta kommit till lägen där poäng börjar trilla in och sen att det har varit stolpe ut ibland, eller att skottet har täckts eller att en medspelare träffar stolpen eller vad det kan vara. Sådana där grejer att om jag tar steg där och utvecklar den biten, så tror jag att då kan det börja bli bra på riktigt. Men sen är det klart att jag ska inte spela mitt ego och tänka att nu ska jag skjuta varje gång själv, utan göra som jag gjort, men att försöka få in någon boll eller två extra. Jag bad ju Henrik Nyström om, för att rama in dig på något sätt när du kom då i den intervjun jag gjorde med dig. Och jag måste säga att han var spot on där när det gäller hur han beskrev dig som fotbollsspelare. Kommer du ihåg vad han skrev eller vad han sa? Annars kan jag tala om det först. Ja. Ska jag göra det? Ja, lite. En funktionell multispelare som inte är spektakulär men väldigt duktig på att binda ihop situationer och göra andra bättre. Det är väl rätt påtagligt när man ser dig spela fotboll att du är väldigt ödmjuk fotbollsspelare och inte tänker på dig själv i första hand. Håller du med om det? Ja, men det skulle jag ändå säga. Inte spektakulär, det låter väl lite sådär, men nej, men jag håller absolut med. Men det är inte mycket överstegsfint. Nej, precis. Jag håller med absolut med. Jag trivs med att göra andra bättre och låta dem skina, och sen att man kanske inte är i rampljuset, det har absolut inga problem att vara. Men att jag ser till att hjälpa de andra att få ut sitt spel så mycket som möjligt och få dem ut sitt spel så mycket som möjligt, så blir det oftast bra för laget. Så jag trivs i den rollen. Så här sa han också. Användbar låter kanske tråkigt, men jag känner igen mig själv som spelare, Johan. Han vet vad han är för spelare, försöker aldrig vara någonting annat. Det är fina ord. Ja, det är värme. Rydström kan. Utvecklingspotential individuellt pratar vi om, men kollektivt då? Vad kan Kalmar FF bli bättre på, tycker du? Ja, nej, men kanske lite det här med att
hitta en stabilitet eller att höja lägstanivån då kanske, att det inte gå, inte åka på sådana matcher som Degerfors borta och torska den och Sundsvall borta och sådana liksom, att ja, men varje poäng är viktig liksom när det kommer till den här delen av säsongen, att man har lyckats få med sig en poäng i en match som man kanske tänker att det är nog inte så viktigt, utan alla matcher är verkligen viktiga, och hittar man en bra jämn nivå över 30 matcher så blir det oftast väldigt bra. Så det är väl att för vi vet att vi har topparna absolut, och det är ju bara att fortsätta som vi har gjort där, men sen att kanske lägstanivån ska upp lite till. Så. Är det en mental grej eller? Absolut, en del sitter nog i det. Det skulle jag nog säga, för alltså, i och med att vi vet att hur så pass bra vi kan vara så borde det inte vara något konstigt att vara i varje match. Så absolut, mentalt är en stor grej. Men jag vet inte om jag sitter på alla svar på den frågan. Okej. Det får andra ha. Ja. Men socialt då, hur har det varit att flytta hit? Jättekul och utmanande. Jag känner väl ändå att jag ville flytta hemifrån när jag bodde i Uppsala också, men jag hade inte riktigt möjligheten till att göra det med hur min situation var där i Sirius. Så att flytta hit har ju både gett mig ett livs rent fotbollsmässigt, men även ja, på det personliga planet, att få flytta hemifrån själv och att min flickvän har flyttat ner. Så vi trivs jättebra, och det tror jag att vi kommer göra framöver också. Bor ni bra då? Ja, vi flyttade här i, vad blir det, förra veckan precis. Så lite flyttkartonger och lite smått verk i ländryggen, men annars är det bra. Längtar inte tillbaka till Uppsala då? Nej. För det kan man göra. Ja, okej. Okay. Ja, jag får träffa kompisarna där när jag är ledigt, men jag trivs jättebra här. Okej, okay. Skönt. Säsongen är slut ju. Är det skönt, eller hade du gärna velat fortsätta? Alltså, personligen för mig hade jag gärna velat fortsätta, för om man kollar på hur det var i Sirius då, ja, jag spelade inte så mycket sådär, så för mig är det som att jag är halvvägs in i säsongen, ja, precis, så jag hade ju absolut helst velat fortsätta, och det tror jag att gruppen känner också, att liksom att vi är ett så pass härligt gäng och spelar den fotbollen att göra, att liksom man känner liksom lite så, är det slut? Så absolut, jag hade gärna velat fortsätta. Hur går tankarna kring Svenska Cupen? Vi pratade om det lite innan, att svensk fotboll gör allt för att göra liksom Svenska Cupen så attraktiv som möjligt, men ja, det går ju framåt, men det känns som att i år i sett med FF-kläder att det kan bli otroligt intressant med Svenska Cupen. Ja, absolut. Alltså det är även det är en möjlig chans till Europaspel, så att inte ta vara på den känns ju väldigt dumt. Så nej, men absolut, cupen är ju jätteviktig i det perspektivet också. Super. Mm. Stort tack för att du kom hit Johan, och stort grattis till fjärdeplatsen i Allsvenskan. Tack så mycket för att ni har kollat på Studio Kalmar FF. I nästa avsnitt då tror jag vi ska dra hit Sebastian Nanasi. Dra hit honom. Ja, det får vi nog göra. Har du någon fråga att ställa till Sebastian? Nej, Jörgen kanske, hur mycket kan vi? vi tar med oss det. Tack för att ni har kollat. Ha det fint.